Lenge se garde un peu. Ja, jag hotar, eller, nej men jag hotar han så hårt så att han skulle inte få vara med Albin och dem. Ja, hoppas jag. Ska jag ta på muden då? Aj. Direkt för länge så. Aj. Så, alltså kolla. Ja, det såg riktigt ut. Ja, för fan. Ska ni dra eller? Ja, då kan vi med alltså. Ska inte göra något riktigt. Okej, vart ska jag runt lite alltså. Ja, men jag kör till bergarna så jag behöver hämta upp min hoj. Ja, jag behöver hämta upp min bil. Kom. Ja, men jag ber om ursäkt alltså. Jävla, vi ska ner till under motellgaraget. Det var en jävla smäll alltså. Jag ska hämta min bil. Ja. Första som händer alltså, det är bra. Jävla turkbil. Nej, så där kanske för att bara få uttrycka sig. Ja, för fan, det är okej. Det är ju lite det, alltså. Man tror att det är en jävla grabb från utan där. Så ja, sitter och krusar runt den och så är det Thor Svensson, 29 bast. Medlem i ett MC-gäng, alltså. Fan, alltså. Ja, men vadå, är det en vanlig A6 eller? Eller? Jag tror det är en A4 till och med. Ja. Nu ska jag in här nu. Ja. Vilken jävla sten nu alltså? Han där jävla granit. Sten, han som är fucking sköp. Jag vet fan vad som händer nu alltså. Han som hade tagit. Men förmodligen ser jag tillbaka på sköna videos nu alltså. Vem är sten alltså? Jag... Vi har dödat för många. Det är någon som söker dig. Ja. Jävla Daniel. Ja, nu ringer han mig igen alltså. Men vänta, vad vill han då? Ja, sten. Vart jag är? Vad fan vill... Varför vill du veta det? Ska han klippa oss nu? Ge mig en present. Ja, men kom torget då. Där kommer jag stå. Ja, jag har bunch på mig om ifall det behövs. Ja, perfekt. Då sticker vi och möter upp han vid torget då. Ska vi vika den gaban? Gaban? Ska vi visa den gaban? Oj. Helvete, fel. Fel växel alltså. Sånt händer. Måste vara där på hojen eller? Där. Ja, då, han var ju för fan på motellet ju. Fan, vet du det? Perfekt. Parkera så kommer vi ut och visar upp oss. Kom. Ja, vänt. Alltså 100% jag tog eller någon blir klippt alltså. Du får bara berätta på bara veva nu alltså. Ja, för fan. Är det du på hojen där eller? Ja, okej, ja, du vill ha present. Eller ge mig present eller vad sa du? Ja, okej, ja. Vad är det för present du ger mig då? Jag ska hämta den alltså. Ja, okej, okay, ja, men då väntar vi här då. Lördagsgodis alltså. Ja, vi kör då. Vi kör inte skiten. Vi har alltid i världen. Ja, vi ska inte djupa alltså. Han där ska fan lära sig en läxa alltså. Det lär man. Kolla vad det är med. Det var inte vänligt när man spelar. På sådana jäkta alltså, när bilarna är för slö alltså. Åh, alltså Thor är ju amatör. Ja, alltså det är... Tycker jag hör en hund här. Så han... han pissar på sig den jäveln alltså. Fan alltså. Han är här på nytt nu alltså. Alltså Thor kör som en idiot. Ja. Vad i helvete. Oh, han kan finta med den jävlen. Han kan fintas. Såklart, lägg han den vänster. Ja, nej. Pussyboy. Ja, han vill säkert bli jagad. Hund! Jag tycker att någon skäller här. Ska jag köra in igen? Aj, vad har jag gjort?
Vad har du gjort? Betyder nu? Det var hej. Lägg kvar och fattar det. Men jag skulle fucking ge dig ett godis, man. Nej. Du, stoppa skitsnacket nu. Spring först, ta en. Stanna. Vadå stanna? Stanna sa jag. Stanna. Lägg dig ner. Lägg dig ner. Lägg på nu varför. Och jag lägger mig kylla. Lägg dig ner. Oj. Du din jävla bögjävel. Vad fuck har jag? Vad vill du oss? Vadå jag skulle fucking vara? Vad fuck har jag gjort? Du menar att du söker Tofa igen lite jävla godis? Stoppa skitsnacket nu den jävla... Va? Jag skulle ju hämta det. Nej! Alltså jag... Ska jag avsluta han eller? Ja. Rätt åt fanskap. Fan vilken luffare alltså. Lägger kikarna på den. Oh, den är kaggen där då. Fy fan vad fin alltså. Nej vad fin. Då brinner elva till jävla pissligt. Gött upp här. Så. Välkommen tillbaka alltså. Alla man samlar.